måste man ha långt hår när man spelar gitarr. Nummer tre, var gick du din utbildning? Nummer tre ser ut som att han jonglar med eldklot. Är du en bra människokännare? Jag vill tro att det är det. Hur kan ni bara ens gissa på det? Ljuger du nu? Om du har fel nu, Filip, då är det illa. Nummer två, vilket land är främst inom violin? Jag vet inte, jag är bara ett barn. Var är Ronaldo? Det vi ska ta reda på är vilka det är som bluffar och vem som är på riktigt. Jag ger upp.